Are you ready, team? Yeah, Captain. I can hear you. Yeah, Pineapple under the sea. You what? She got that man on her back. Ask for the 100 in cash. He gonna let his tongue lash. Jag insåg det precis att det är julafton snart alltså. Jag sa det precis faktiskt. Ja, snodde jag Tios grej precis. Ja, Tio är skitarg. Han har mutat mick och så att du skriker direkt. Ja, det knackar på dörren, vänta. Åh, Tio, hej. Vänta. Oh no. Stackaren alltså. Ja, han var sjukt snabb hit den. Rakt vänster nu. Här är jag. BAM! Ja, men. Ja! Jag är på G, jag är på G. Jag jobbar bort. 260 stund. Har vi någon? Jag drar en random Q alltså. Ja, oh, där gjorde vi bra den. Hörrni, kan vi bara diskutera? Jag leder formel med, let's go! Kolla inte jättelänge. Nej, kolla inte nu! Hörrni, backa! Nej! Jag vill bara ut i det jävla skitet. Jag vill börja röra spelet igen. Boy, jag tror inte Theo är med på nästa. Bra vård. Tack. Tack. Jag bara kommer om dit av dem. Japp. Vad är det för MVN jag har? Nej, men ta inte den nu. Alltså, du suger så mycket hot. Jag stilar den och dra bären. Jag bara. Jag har lite tidigt ännu. Hur fan skulle jag veta? Kör Labbe, kör! Väg, men... Oh, du har inga skor, mannen. Vad hände? Vart är dina Jordans? Akta av dig bakom dig, Martin. Bra jobbat. Tack. Jag märkte alltså, på senare tid alltså, jag blev så korkad på något sätt. Jag förstår typ inte Echo, jag fattar ingenting. Vad som händer. Han bara flyger runt typ, och, typ Akali, fattar ingenting. Och idag när jag var på Clas Ohlson, hade de byggt om, fattar ingenting. Struggle alltså. Vad hör ni? Det där var exakt ljudet i Terraria när man tar där. Det låter som masken som kommer också, tycker jag lite grann. Ja. Om du skulle gå snabbare. Så jävla bra vi är, boys! Kör nu då! Ja! Hey, låt mig play botten bara så surrar vi den. Jag dör! Nej, surrar fort då! Surrar fort då! Chug. Konstigt chugg alltså. Snippade Marietalen. Okej, okay. Can you push? Take one now. Han har 60, för fan är 60. Men jag gick! I'm a fucking horspel! Oh shit. Jävlar! Nej. Okej, om du kör 60, hon släpper jag bara. Nej, dö inte då! Jag bara är klatsch, typ. Alltså den tajmingen jag sitter på! Den gick smitt. Men vad är det för tajming? What the fuck? Kan vi få en roll call här? Lambert, vad har du för planer? Sätt standarden. För helgen. Lambert, vi är in game nu. Kan vi vara lite tyst? Ska du iväg eller vadå? Ja. Har du myltat eller? Det är Halloweenfest ikväll. Det vart ju av. Alla är där. Till och med jag. Hej, lugna ner dig. Tjugo av musiken. Nej, jag är mitt i ett game. Lugna ner. Dennis, kom hit då! Även Luna. Can I get a hoja? None of my stuff has my hoja! Can we celebrate? Fast nu börjar vi kunna den här. Nej, nu ska vi fan ta den här skiten, Martin. Jag är arg. Nej, jag är inte så arg faktiskt. Jag är skitarg faktiskt. Alltså, jag är riktigt irriterad. Varför? Martin, jag är rosenrasad. Alltså, jag är så arg att jag vet inte vad jag ska ta vägen. Alltså, så arg är jag.